Hej och välkomna till dagens delårsrapportspresentation av Rottneros för kvartal 2 2020. Mitt namn är Mattias Bolin och är på Finwire TV och kommer moderera den här delårsrapportspresentationen. Och har ni några frågor så ställer ni gärna dem via länken. Och sedan så kommer jag då vidarebefordra dem och ta upp dem med Lennart och Monica efter att de har gjort sin presentation av kvartalet. Och med detta så lämnar jag över till just Lennart och Monica för att presentera. Tack ska du ha Mattias och välkommen till er alla till vårt andra kvartals presentation. Idag den 23 juli. Och för er som är nu till Rottneros så tar vi en kort översyn. Rottneros idag består av 2 massabruk och en förpackningsenhet. Vi har totalt 313 anställda. Och tittar vi på en rullande 12 månaders basis så har vi producerat 408 000 ton de senaste 12 månader. Vilket för er som har varit med tidigare ser att det är en liten nedgång. Men det är ju också så att vi har haft vårt årliga underhållsstopp i Rottneros bruk redan under Q2. Den brukar annars vara under Q3. Omsättning totalt 2 260 000 kronor. Också det är en liten nedgång som vi kommer tillbaka till när vi tittar på siffrorna i detalj. Men först några ord i grova drag om det andra kvartalet. Och som jag nämnde så har vi haft vårt underhållsstopp i Rottneros bruk. Det påverkar ju både kostnader och produktionsnivån. Och det har gjort att resultatet på EBIT-nivån stannade på 2 miljoner. Men vi har ju dock en fortsatt mycket stark balansräkning som ger oss det lugn och ro som vi behöver för att utveckla våran verksamhet. Sammantaget kan vi säga att det är framförallt pandemin som har pressat marknaden och som har satt press på massapriserna och därmed tryckt ner resultatet. Men de som jobbar hos oss gör ett fantastiskt jobb. De har anammat de föreskrifter som vi har implementerat och trots den rådande pandemin så har vi haft en stabil verksamhet i alla våra bruk. Och med det några ord om själva coronapandemin. Efter Q1 så såg vi ingen större påverkan på framförallt våra marknader. Det var snarare tvärtom att tissue-marknaden har gått kraftigt framåt. Det hände ju en hel del hamstringen som i sin tur ledde till stark efterfrågan. Den har ju kommit av sig lite grann och vi ser väl här under Q2 att den allmänna nedgången i ekonomin också har brett ut sig till våra kunder och har försvagat efterfrågan. Vilket i sin tur har lett att vi var tvungna att sälja en del av våran volym på korta kontrakt eller spotförsäljning då våra kontrakterade kunder inte kunde ta ut det fulla volymen som vi hade kommit överens om. Men utöver det så har ju inte våran produktion påverkats och inte heller råvaruförsörjningen som har varit stabil och transporterna ut från fabrikerna har också rullat på. Och vi har ju implementerat en hel rad åtgärder för att säkerställa allas hälsa och säkerhet och det måste vi säga har följts upp fantastiskt bra. Och det är besvärliga omständigheter, det är svårt att köra fabrikerna när man inte kan sitta tätt ihop. Men det har ju gått väldigt, väldigt bra och även på marknadssidan är det utmanande när vi inte kan träffa våra kunder och måste ha digitala kundmöten. Men även här har man ju sett att det här är en global pandemi, det påverkar alla kunder och vi alla försöker ju vårt bästa för att hålla verksamheterna igång. Ska vi försöka titta framåt så är ju det en mycket svårbedömd situation. Det kommer dröja ett tag innan saker och ting är på det normala igen. Vi ser små försiktiga ökningar på efterfrågan men från en ganska så låg nivå. Så att vi törs inte säga hur det kommer att se ut. Men vi räds dock att den svaga situation som vi har för tillfället kommer att bestå ett tag.
Några ord dock om Rottneros. Utanför den rådande situationen och ser vi på oss som en långsiktig investering, så är vi en del av den gröna cirkulära ekonomin. Vi tar ju våran råvara som en hållbar råvara som är återväxande och levererar massa till kunder som gör en hel del olika produkter som i sin tur sen kan återvinnas och göras om till nya produkter därefter i en returfiberskrets. Vi har varit med väldigt länge. Vi har väl etablerade positioner på en rad olika nischer som vi har hjälp av i den rådande situationen. Vi är inte överexponerade till en enskild segment och vi har jobbat upp en solid balansräkning parallellt med de investeringar som har gjorts under de senare åren. Och därmed känner vi att vi står på stadiga ben. Men det som är av stort intresse just nu, det är naturligtvis vad händer på marknaden, vilka trender och utmaningar kan vi se. Och främst är det väl massapriset som är av intresse. Vi har ju haft en stark uppgående massapris fram till hösten 2018-19 och sen under 19 har ju priserna kommit ner ganska kraftigt till årsskiftet 1920. Och i början av det året kunde vi se en liten försiktig prishöjning. Det har tagits några försiktiga steg och ni ser ju här den blå kurvan, det är listpriset i dollar och den gula kurvan är omräknat till svenska kronor och det hack som är ner är ju den starkare svenska kronan som vi har sett på senare tid. Blåkurvan har på den här grafen fortsatt gått upp, men prishöjningar kommit av sig i juli och i början av juli så har priset fallit tillbaka till $840 i Europa. Och därtill har ju tilltagit en del spotvolymer. Och det som främst avgör prisutvecklingen är ju balansen mellan tillgång och efterfrågan. Och ser vi på den här bilden så är de här blå staplarna den lagervolymen som finns världen över både långfibrig och kortfibrig massa. Den kortfibriga har en större andel här. Och här har vi sett att på grund av pandemin och den ekonomiska inbromsningen har det tillkommit en överutbud. Efterfrågan har inte varit lika starkt. Lagren har börjat växa. Och i situationer av växande lager så ser vi att priserna kommer ner. Så framöver krävs det ju att det återställs en balans genom att efterfrågan kommer igång eller att utbudet kommer att begränsas. Nu har det ju skett under våren en hel del uppskjutna underhållsstopp. Vi har haft vårat, många andra valde att inte ha det och flytta dem till andra halvåret. Så strukturellt kommer det ske en del begränsningar under andra halvåret på grund av att man måste göra sina stopp. Men tillika så räcker ju inte det att balansera ut den nedgången som vi har sett på marknaden. Och det är ju framförallt ett segment som är starkt under press och det är grafiska papper. Det här visar ju den europeiska marknaden, totalt 90 miljoner ton. Och det är fortfarande 28% av papperstillverkning som är grafiska papper. Och det är både integrerade pappersbruk som gör egen massa och egen papper, men också ointegrerade som gör sitt papper på avsalumassa så som vi och många av våra konkurrenter tillverkar. Det grafiska papper har temporärt gått ner med över 30%. Utsikterna för helåret är att det kanske blir en inbromsning här på ungefär 20%. Och det gör ju att våra kunder i det segmentet köper mindre och de integrerade tillverkare i det här segmentet väljer att inte producera papper men köra sina massabruk och då öka utbudet av avsalumassa. Och det bidrar ju till en obalans i marknaden. De övriga segment är ganska stabilt mellan åren. Även om det har varit en rejäl uppgång på efterfrågan på mjukpapper så ser vi det inte riktigt andelsmässigt här på marknaden. Och än tydligare blir det på nästa sida när vi ser hur volymsutvecklingen de första 4 månader i år har varit jämfört med i fjol. De 3 staplarna till vänster är vad vi kallar för grafiska papper och här som ett snitt över 4 månader ner med 8-14%. Som jag sa, enskilda månader efter detta har vi sett ännu värre siffror.
Och det kan inte kompenseras längre utav de här tillväxtområdena som är mjukpapper och kartong. Det räcker inte till. Så sammanlagt så finns det en nedgång av produktionen i Europa av papper och kartong. Och det kommer dröja ett tag innan den balansen är återställd. Vad innebär det för oss som företag? Jag sa inledningsvis, vi är en väletablerad nischspelare och vi har en rad olika användningsområden som vi levererar till. Över tid så har vi växt kartongsegmentet. Det har gått stabilt mellan åren 19 och 18 och det har fortsatt stabilt in i 2020, de första 6 månader. Skriv och tryck har historiskt varit ett av våra största områden. Det har minskat och framför allt i år har det minskat här under senaste kvartalen ner till 17%. Mjukpapper har varit en liten andel för oss. Det är en stor andel av marknadsmassa som går till just tissue, för det är det oftast ointegrerade bruk som köper sin massa. Och där såg vi möjligheten att utöka våra försäljningar redan under 2019 när vi såg att marknaden började bli svagare. Och det har fortsatt på den vägen. Filter har varit stabil och elektroteknisk, som är ju våran specialitet, är den tillverkare med absolut renaste massa för elektrotekniska applikationer, gör ju att det har återkommit. Det var ett svag 2019, men många kunder, det är långa införsäljningscyklar i det här segmentet, har kommit igång i år och där ser vi en glädjande uppgång. Så överlag är ju faktiskt efterfrågan på våran bruna massa stabilare än på den vita långfibriga sulfatmassan. Och därmed lämnar jag över till Monica för att titta igenom siffrorna för Q2. Tack Lennart. Vi ska alltså titta på vårt rörelseresultat, EBIT. Och vi tittar här först på andra kvartalet i år jämfört med i fjol. Och som Lennart redan var inne på så jämför vi ju med ett riktigt starkt kvartal med en stark massamarknad och fortfarande höga priser. Så vi går från 103 miljoner i fjol till 2 miljoner i år och den enskilt största anledningen är då pris och valuta. På volymsidan har vi också en negativ påverkan. Det är underhållsstopp i Rottneros bruk som påverkar här. Vi hade ju inget underhållsstopp under den här kvartalet i fjol. Också försäljningen är lägre i år än i fjol. Delvis följer det ju produktionen, men vi ser också en påverkan av coronan med annan kundmix och där vi då har behövt hitta andra kunder och det kan finnas lite fördröjningar i leveranserna. Vi har ett positivt bidrag av rörliga kostnader och de här rörliga kostnaderna som vi redovisar här är kostnad per ton, så det är inte kopplat till att vi har lägre produktion utan vi har helt enkelt lägre kostnad per ton massa. En stor bidragande orsak här är de sjunkande vedpriserna. Vi hade ju riktigt höga vedpriser efter den varma sommaren för 2 år sedan som fortsatte in i 2019, men efter det har de successivt börjat komma ner. Vi har en något högre kostnad för el, men det återkommer jag till. Och går istället över till fasta kostnader som vi också ser att är negativa. Vi säger att ett stopp i Rottneros bruk kostar cirka 23 miljoner kronor jämfört med ett normalt kvartal. Och det är då en uppdelning dels på fasta kostnader och dels på bortfall av produktion. Så det är ju det som kommer både i volym och fasta kostnader. Totalt sett har vi då ett resultat på 2 miljoner i EBIT, rörelseresultat för kvartalet. Om vi då tittar lite närmare på elpriserna. Det här är en kurva på spot-elpriserna på Nordpool och Nordpool är en elbörs, gemensam elbörs för Norden där stora aktörer köper och säljer el. Här ser vi att priserna fluktuerar, men det som är intressant är att vi har en
det divergerar här redan i början av 2020 men verkligen mycket i slutet. Vi har ett systempris, det är den mörka linjen, och ett systempris är ett beräknat spotpris om det skulle finnas obegränsad överföringskapacitet mellan olika områden och länder. Och det har vi ju sett allihopa och hört på nyheterna att det har inte hänt här under sommarmånaderna, utan istället har vi begränsningar i överföringar som gör att elområdespriserna har stuckit iväg. Det är alltså ett överskott i Norge och norra Sverige som medför den här obalansen. För vår egen del så är det framförallt Rottneros bruk som förbrukar el, köper in el, och Rottneros bruk ligger i elområde 3. Så rent konkret så har Rottneros bruk fått betala ungefär 26 öre per kilowattimme i juni, medan systempriset har varit på 3 öre. Det här påverkar oss på det sättet att vi säkrar en 80-90% av vår elförbrukning. Just nu ligger vi på cirka 22 öre. Och när de här linjerna följs åt så har det inte så stor betydelse för vårt resultat. Om vi tänker på när priserna var uppe i 50 öre så fick vi betala 50 öre, men samtidigt fick vi tillbaks mellanskillnaden mellan 50 och 22. Nu har det ju däremot gått åt andra hållet, så dels så betalar vi 26 öre, men så får vi också betala ett tillägg på mellanskillnaden mellan 22 och 3, så att vi just i månaden juni. Totalt sett för kvartalet så har det här påverkat med ett par miljoner högre kostnad för el än vad vi har haft tidigare kvartal. Om vi då går vidare och tittar lite på hur halvåret har utvecklats. Vi går från 244 miljoner första halvåret i fjol till 50 miljoner i år. Det är i stort sett samma diagram vi ser, eller samma förklaringar, framförallt på pris och valuta. Volymen däremot, trots att vi har ett stopp med under den här tidsperioden i år som inte vi hade i fjol, så har vi ändå en positiv påverkan på vårt resultat med högre produktionsvolymer i år än i fjol och också högre försäljningsvolymer. Fasta kostnader är nog svagt negativa här. Egentligen är det mer positivt än det ser ut. Dels har vi det här stoppet till Rottneros bruk som vi talar om, och dels har vi också i år med Nyqvist Skog som ju har en viss fast kostnad som är mera. Ja, ska vi titta på balansräkningen som är fortsatt stabil. Vi har en låg skuldsättning. Vår nettoskuld har i och för sig ökat från 26 till 88 miljoner här på kvartalsnivå, och ökningen beror främst på ökat rörelsekapital. Men vi är också lite framtunga i våra investeringar som har gått igenom då under stoppet. Vi har fortsatt vårt obligationslån på 400 miljoner. Det är fortfarande 2 år kvar på det obligationslånet, så det förfaller i september 2022. Vi har en checkräkningskredit som är outnyttjad på 182 miljoner, så totalt har vi idag en tillgänglig likviditet på drygt 500 miljoner. Soliditeten har också gått upp en aning från 54 till 56%. Så sammanfattningsvis kring balansräkningen så kan jag bara säga det som Lennart sa tidigare, att det är otroligt tryggt med en solid balansräkning och en bra kassa när vi har de tider som vi har. Vi har också en titt här på investeringar. Vi har ju den stora investeringspuckeln bakom oss med ungefär 1 miljard som är investerat på de senaste 5 åren. Med den här investeringarna har vi nu en kapacitet på 440 000 ton. Vår produktionstakt, om vi rensar för stoppet, så ligger på cirka 420 000 ton per år, eller knappt det. Våra investeringar framåt
kommer att ligga på cirka 100 miljoner per år, och då kommer det främst att riktas in på att få bättre tillgänglighet och få bort flaskhalsar i produktionen så att vi ska kunna jobba upp mot våra 440 000 ton. Vi investerar ju också i olika miljöinvesteringar i bruken, och så har vi packaging med trågtillverkningen som ryms med i de här investeringarna. Med det så tackar jag för mig och lämnar över till Lennart. Tack Monica. Och då ska vi även titta lite grann på framtiden och vad vi tror vägen tar vägen för Rottneros. Och vi ser ju att fibercelluloser har en god framtid framför sig. Vissa av de här områdena har ju även haft en väldigt positiv utveckling under den senaste tiden. Då tänker jag främst på mjukpapper och förpackningar som går till e-handeln, som ju definitivt har sett en stark uppsving. Det här är ju möjligheter för celluloser och fiberbaserade produkter överlag, inte allting enbart för Rottneros. Viskos är till exempel ingenting som vi gör. Det är ju massa för textiltillverkning. Men det gör ju att en del av massakapaciteten kan söka sig dit när efterfrågan är där. Och plast i haven, miljönedskräpningen kommer ju tillbaka definitivt när coronapandemin är under kontroll. Och här kommer det hända en hel del. EU har ju bestämt en lagstiftning som heter Single Use Plastic Directive, som kommer alltså hantera hur engångsartiklar av plast kan användas och hur de kommer beskattas. Och det blir väldigt intressant och spännande att se hur det kommer påverka avsättningsmöjligheter och användningsområden för fiberbaserade produkter framöver. Vi försöker vara med här med vår satsning på packaging. Vi har ju köpt en maskin i fjol. Den har ju kommit till oss precis under coronapandemins utbrott i Kina. Vi var ju tvungna att ta i drift denna maskin via videolänk. Det har ju fördröjt det hela lite grann, men nu är vi klar innan vi gick på sommarsemester i fabriken. Den är utcheckad och klar för att ta upp produktionen, och vi har också en hel del intressanta slutkundsprojekt på gång för färdigt producera mat, och här skulle vi vara en av de första som klarar av att leverera en fiberbaserad lösning för just denna typen av mat med längre hållbarhet. Så det kommer att bli en spännande utveckling framöver. Så sammanfattningsvis kan vi säga att vi har en stark balansräkning. Nu hörde Monica säga att vi har över 500 miljoner kronor i likvida medel att tillgå. Vi har byggt upp en stabil verksamhet med en väldigt dedikerad bemanning. Många duktiga och motiverade medarbetare som vet vad de ska göra, som har ställt upp under den här tiden med både hemarbete och mera distansering på brukarna, som har gjort det mycket svårare. Försäljningsorganisation som har varit tvungen att leta efter nya vägar för att ha kundkontakten. Men det har ju gått bra. Vi ser ju också att vi är en del av samhällsviktiga produkter, och det har vi tagit vårt ansvar för att se till att leveranskedjorna är obrutna. Vi har inte ställt någon enda kund utan produkterna den här perioden. Plus att vi har startat nu alltså på riktigt packagingsverksamhet. Så det känns bra för framtiden. Därmed lämnar jag tillbaka ordet till Mattias för att kunna ta eventuella frågor. Tack för detta, Lennart och Monica. Och vi har fått in lite frågor. Vissa har du kanske redan besvarat i och med att en del har kommit in innan här. Vi börjar med några från Johan Frey och Oskar Lindström på Danske Bank, som börjar med: hur påverkar covid-19-turbulensen på returpappersmarknaden efterfrågan på massa i Europa samt i Kina där man inför nya importrestriktioner från USA? Det är ju en bra fråga, och tidigare trodde vi ju att när de första restriktionerna till Kina kom upp att det skulle vara en möjlighet för nyfiberbaserade produkter. Vi gör ju både UKP, en brun massa, och vi gör high yield pulp, alltså mekanisk massa, som skulle vara väldigt bra
produkt. En väldigt bra råvara för den här typen av färdiga pappersprodukter. Men det har visat sig att det är inte konkurrenskraftigt. Så jag tror ju fortsatt även här att vi kommer inte se någon påverkan på fiber från alltså primärfiber som en konsekvens av det som händer på returpappersmarknaden. Tyvärr. Okej, nästa fråga från samma duo. Ser ni en oro från köparna av massa att barkborreangrepp och liknande kalamiter ska minska fiberförsörjningen till massaindustrin? Vi har ju fört den dialogen med kunder redan i fjol och de är medvetna om det, men jag tror utbredningen är ju relativt limiterad i Sverige jämfört med hur situationen är i Centraleuropa, främst Tjeckien, Slovakien, Österrike. Så att det är en oro, det är snarare en fråga om hur kommer det se ut för snarare än ett uttalat oro. Och om vi tittar på utbredning på barkborre så är ju den klart mycket mer centrerad till den sydöstra delen av Sverige, men vi ser ju att den breder ut sig allt mer norröver och det har också föranlett att det är en god balans på virkestillgång som har föranlett prisnedgångar på de områdena. Nästa fråga då från duon på Danske Bank är det här EUs plastdirektiv som du pratar om och den generella trenden bort från plast kommer rimligen att öka efterfrågan på pappersbaserade förpackningslösningar. Och inte bara för papperspåsar utan även nya produkter, kanske fiberbaserade flaskor och olika typer av ersättningar för hårdplast. Kommer dessa material att kräva nya typer av massa och är det andra kvalitetskrav och så vidare? Ja, det pågår ju alltid en utveckling för att vidareutveckla våra kvaliteter och massakvaliteter överlag i hela industrin. Och de främsta egenskaperna det är ju styrka, bulk, rivstyrka och sen är det ju barriäregenskaper och det har ju plasten en ganska stor fördel. Det är en väldigt många goda barriäregenskaperna och de måste ju försöka matcha och allra helst matcha med en produkt som är en monoprodukt och det är väl där utmaningen för massa- och pappersindustrin ligger. Så här pågår det ju väldigt mycket utveckling och research, forskning. Så att absolut, det tror jag det kommer hända saker och ting. Och så sista frågan då från Danske Bank. Hur stor del av fallet på tryckpappersmarknaden bedömer ni är permanent? Och vad gör ni för åtgärder för att motverka effekterna av det här fallet? Ja, vi såg ju vi har sett att det var stor nedgång på efterfrågan just nu, men att den kommer tillbaks på papper. Men samtidigt så kommer det ju att minska med cirka 20% på året. Det kommer säkert inte att minska lika mycket år över år framåt, men det finns ju en strukturell nedgång på tryckpapperssidan. Och den har vi ju sett tidigare också och det är ju därför vi jobbar med våra nischer. Rent kortsiktigt har det funnits annan efterfrågan i andra nischer, mjukpapper då och förpackningar och filter. Men långsiktigt så är vårt fokus att titta på de andra områdena för att kunna vara mer aktiva i andra nischer än på papperssidan. Tack för det. Sen har vi fått in 2 frågor från Claes Wikblad på Trade Venue. Kan sjunkande vedpriser delvis komma att kompensera för lägre massapriser? Ja, men så är det ju naturligtvis. Men vedkostnaden är ju en stor del av våra rörliga kostnader eller av våra kostnader totalt. Däremot så ser vi ju inte samma svängningar i vedpriserna som vi ser på massapriserna och plus att det är också en viss eftersläpning. Men det påverkar positivt och det är vi glada för, men det kan inte motverka helt och hållet den nedgång vi har sett på massapriserna. Ja, och Claes på Trade Venue har ytterligare en fråga och det är: finns det tecken på att tillverkare börjar dra ner på produktionen av massa till följd av lägre priser?
Ja, där närmar vi oss. Marginaltillverkarna har ju kommit till den här gränsen där de måste överväga detta. Det tror jag det kommer att ske. Det har ju också funnits andra anledningar till att dra ner kapacitet. Dels så är det ju tillgång på råvara i Kanada. Där har man ju liknande problem i större utsträckning och man är väldigt beroende av sågverksindustrin för att försörja sina massabruk med flis från sågverken. Så att det har ju skett en inbromsning. Sen var det även en del väderrelaterade problem i Sydostasien. Så att det finns ju alltid lite plus och minus. Men det är klart, om vi kommer att se en ytterligare nedgång så tror jag det kommer att accelerera pressen på marginaltillverkarna att minska utbudet. Ja, tack för det. Vi fått in en fråga av en investerare som vill vara anonym och vilket tidsperspektiv har ni när det gäller att närma sig en produktionstakt på 440 000 ton massa? Ja, det är ju svårt att vara exakt. Vi har investerat mycket, många delar av våra fabriker nu och många delar är fortfarande lite äldre. Vi jobbar ju systematiskt och strukturerat med att få upp våran verksamhet, höja våran produktivitet. Vi har ju ett högt medveten i organisationen hur viktigt det är att köra fullt hela tiden för då minskar ju våra fasta kostnader per producerad ton. Och vi har en rad initiativ för att förbättra oss. Det långsiktiga målet som vi har är ju 3% per år ska vi öka vår massaproduktion. Och det håller vi fast vid och jobbar starkt emot. Ja, samma investerare undrar hur ni ser på massaprisutvecklingen under det kommande halvåret och risken för ytterligare mixförsämringar genom en ökad andel av försäljning på korta kontrakt. Ja, det är ju inte så lätt att veta exakt vart massapriserna går, men om vi då lutar oss mot vad experter i branschen säger så tror man ju att tredje kvartalet kommer att vara låga priser för att sen så småningom stiga igen. Vi har ju då ett antal bruk som har skjutit upp sina underhållsstopp som kommer att hjälpa upp balansen mellan utbud och efterfrågan. Det kommer säkert att vara så att vi får ha med oss en tid att vi har en annan kundmix än vad vi är vana vid att se. Jag tror inte att vi kanske har en försämrad mixförsämring, men vi kanske får leva med den mix vi har under en övergångstid tills vi ser en bättre balans mellan utbud och efterfrågan. Tack för det. Och samma anonyma investerare undrar hur påverkas packagings tillväxtmöjligheter framöver av att det är svårt med nykundsbearbetning? Ja, det är ju säkerligen hämmande, men som sagt var, alla lever ju i den här situationen med coronapandemin, så här har man ju hittat nya vägar för att kunna mötas utan att mötas fysiskt. Sen är ju det snarare en fråga för oss att få upp produktion och kapaciteten i vår anläggning än att jobba upp efterfrågan. Den finns där, den är klart mycket större än de möjligheter vi har idag. Så att för oss gäller det att få kvaliteten validerad och sen successivt kunna i framtiden bygga ut kapaciteten i packaging. Tack för detta. Vi tar en sista fråga från Linus Larsson på SEB. Hur uppfattar ni utbuds- och efterfrågebalansen för mekaniska massor på kort och lång sikt? I samband med framtida stängningar av kapacitet för trähaltiga tryckpapper, till exempel i SCA och Norske Skog, så förekommer diskussioner om att istället sälja mekanisk massa för avsalu. Hur ser ni på en sån trend som ett hot? Eller? Den utvecklingen har vi väl uppmärksammat sedan tidigare och det är helt klart någonting som kommer att påverka balansen mellan utbud och efterfrågan.
Samtidigt ska man ju fortsätta bygga ut kartongtillverkning och det är framförallt inom kartongtillverkning som de här mekaniska massor har en fantastisk nytta för kunderna. Mycket kartong byggs, eller mycket kartongkapacitet byggs ut i Kina och Sydostasien och där har man väl inte riktigt samma tillgång till råvaror. Så att det är klart, om det snabbt kommer stor volym så kommer det bli pressade marginaler. Marknaden för mekanisk massa är väl på ungefär 4,4 miljoner ton. Och om någon som producerar 500-600 000 ton trähaltigt papper trycker sig in i den här marknaden så är ju det en rejäl påverkan. Men det gäller att ha en bra kvalitet, en bra relation med sina kunder, upparbetade kanaler och här tror jag ändå vi har fördelar. Vi har ett väldigt brett sortiment. Vi har över 60 olika kvaliteter tack vare den utrustningen som vi har och vi har alltid fokuserat på att vara en leverantör som hörsammar kundens önskemål. Kommer man som byggproducent så tror jag man kommer att se att det här är ingen enkel marknad att slå sig in i. Men det är absolut någonting som vi kommer att ha en väldigt nära bevakning på. Tack så mycket för det, Lennart och Monica. Och med det så avslutar vi den här presentationen. Men har man vidare frågor så kan man fortsätta skriva på formuläret och så kan vi skicka vidare dessa frågor till er två. Men tack så mycket för idag och en fin presentation. Tack ska du ha och tack ska ni ha allihopa och ha en fortsatt trevlig sommar.